شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር أملاخ سلام تسجانا كروسوس مسكولكم كم يسأنيكم هيسان جس فشاملين جس نود جس فريد ورمير لوم دما نزمعت زخونا هيوت قال حبيرنا نكافلينا أنحاكم سلحدين مسحاكم سيمينا متينا زلك Och idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen med broder Saladin och broder Sem. زور حزنا يصبو وصيت نمصلو ورحنا اي نصبو وصيت تدالو. Den här månaden är en månad där vi bär frukt, så var redo för att bära frukt den här månaden. لوم نكافلو قال مستير أبني اشتي وصيت جيزي موساد سبلي. Och dagens ord är hemligheten i att spendera tid i en liten sak. نمنتا እግዚአብሔር أملاخ أبني اشتي نجر جيزي خنوسد سكدفنا. Varför tillåter Gud oss att spendera tid i en liten sak? أبني اشتي نجر أنت مستير سلوسورلي. Vad är det för hemlighet som finns i smått eller litet? ريخم إذا نجر زي أنت دي تردياتكم عقل دي ولكم سبات كتقوليهم. Och om vi inte förstår de här delen så kommer det vara personer som inte har uthållighet. مخنياتو أبني اشتي نجر زلو مستير زي تردو أسب نعاب نجر بقع يكون. Och det är för att en person som inte insett vad som finns i smått så kommer de inte kunna heller förstå vad som finns i stort. نفس وكف بتحكم موزلهم معرف تفتنولون ترأيلون نزقت المعرفكم مخانو خيترسلو. Glöm inte allt som ni går igenom och möter i era liv just nu. Det är väl någonting som kommer framöver. ريقهم بروخات عزيوم نوشتي أعميقهم مسرت زخوعتو سبات عزيوم دمان العلخم زخوري ترسلو. Glöm inte alla som kollar inåt och arbetar intensivt i sitt inre och bygger rötter. Det är de som kommer längre uppåt senare i livet. أبهوت فتنالو. I livet så finns det prövningar. كترف تخيليها تحلف تخيليها. Man kan gå vidare eller man kan stanna kvar och inte klara av provet. سلازي أنت دي حليفكا تدوغمو دا أنبرا يتحلفونيها. Och om du inte klarar av provet, du kommer stanna för att försöka göra det igen. Du går inte vidare. እግዚአብሔር أملاخ دما خومي دقبرنا. Och Gud Fadern gör på samma sätt med oss. أموننتنا يفتونيو. Han testar vår trofasthet. كاركترنا يفتونيو بحرينا. Han testar vår karaktär, vår beteende. مخنياتو نوعو كيف فتننا بزقص المعراف انت دا أحلفونا نحنا نبعلنا هنسبورو نقدلينا. Och det är för att om vi inte formas eller han testar oss i det området så vet han att vi kan knäckas om han låter oss bara gå förbi. سلازم مصحف قدس كمزيلو لك قاس 16 Om vi kollar i Lukas evangeliet kapitel 16 från vers 10 till framåt. بحيدة أمون زخونة ببوزح دما أموني إتا بحيدة زعمت دما ببوزح عماتيو أمبارك بجنزب عمتا أمونات كابزيت خونو نتريت حق رحدري زهبكم منيو بناي أماتكم أمونات كابزيت خونو ناتكم زهبكم دا منيو. Den som är trogen i smått är också trogen i stort. Och den som är ohederlig i smått är också ohederlig i stort. Om ni inte har varit trogna med den ohederliga mammon, vem vill då anförtro er den sanna rikedomen? Och har ni inte varit trogna med det som tillhör en annan, vem vill då ge er det som ska bli ert? እግዚአብሔር ንሒደት ነገርና ባና አሕሊፉ ዝበና አብኡ ንእምነትና ንትግሃትና ንኹሉ ክፍትኖ ስለዝደልዩ Anledningen till varför Gud gör oss något som är smått, det är för att han vill testa vår trofasthet, hur trogna vi är i det. ብዙሓት ግን ዓቕሊ ስለንስእን ንእሽተይ ነገር ስለንንዕቕ ነቲ ዓብ ነገር ኣብቲ ንእሽተይ ነገር መወዳእታ ንገብረሉ. Och många av oss, eftersom vi inte är uthålliga, vi inte väntar, eftersom vi inte ser stort i det smått så tappar det. ምኽንያቱ ዓበይቲ ውፅኢታት ኣብ ንእሽተይ ዘርእታት እዮም ዘለዉ. Och det är för att stora resultat kommer i små frön. ንንእሽተይ ዘርኢ ሎሚ ብግቡእ ኮስኪስካ ተዘይተኸናኺንካያ እቲ ትደልዮ ዘለኻ ዓብ ውፅኢትን ፍረን ኣይትረኽቦን ኢኻ. Om du inte tar hand om en liten frö på rätt sätt och vattnar den och ger den näringen så kommer du inte få se det resultatet och frukten du vill ha från den. ኣብ ናይ እንዳማትኩም ገንዘብ እሙናት ዘይኮንኩም ኣብ ናትኩም ገንዘብ እሙናት ከም ዘይትኾኑ ኣምላኽ ፈልጥ እዩ. Gud vet om ni inte är hederliga och trofasta i det som till någon annan, ni kommer inte vara det i ert. ኣብ ተቆፂርና ንሰርሐሉ ስራሕ እሙናት ተዘይኮይና ኣብኡ ትጉሃት ተዘይኮይና ኣብ ናትና ኣፍ ደገ ስራሓት ተኸፈተልና እውን ኣባላሹቲ ኢና. Så om vi inte är trofasta i det arbete som vi går och jobbar i så kommer inte Gud heller kunna ge oss något annat som tillhör vårat, så han vet att vi inte är trofasta. ኣብ ዘይናትኩም ተዘይተኣሚንኩም ኣብ ናትኩም እንኮሙ እሙናት ኣይኮንኩምን. Så om ni inte är trogna i det som tillhör någon annan så kommer ni inte heller vara det i det som tillhör ert. ስለዚ ሎሚ ዘለኹምዎ ነገር ኩሉ ብጥንቃቐ ተጠቀሙሉ. Så allt som ni använder idag, använder i noggrannhet. ሎሚ ዘለኹምዎ ናይ ኣገልግሎት ምዕራፋት ብጥንቃቐ እሙናት ኮንኩም ተጠቀሙሉ. Så alla ni som har möjligheten till att tjäna i det läge ni är nu, använder i noggrannhet och tjäna på rätt sätt.
ምክንያቱ ሕጂ እሙናት ተዘይኮንኩም ናብ ዝቕጽል ምዕራፍ ናይ ኣገልግሎትኩም ክትሓልፉ ይፍቀደኩም እዩ Och det är för att om ni inte är trogna trofast i det ni är nu så kommer ni inte heller få rätten att kunna gå vidare till nästa. ስለዚ ብዙሓት በዓልና ኢና ንመጽ ኢና ነባላሽዎ Så många av oss, det är vi själva som hindrar vår framtid, det bästa. መጽሐፍ ቅዱስ ሉቃስ ምዕራፍ 19:17 ከምዚ ኢሉ I Lukas evangeliet kapitel 19, vers 17 står det så här. ንሱ ከዓ ኣታሕያዋይ ባርያ ጽቡቕ ገበርካ ብሒደት እሙን ኮንካ ኢኻ እሞ ኣብ 10 ከተማ ተሸየም በሎ Då sade kungen, bra du gode tjänare, eftersom du var trogen i det minsta ska du ha ansvar för 10 städer. ሪኹም ኣብ ዓበ ከተማ ድሾሞ ኣብ ሒደት እሙን ስለ ዝኾነ እዩ Anledningen till varför han fick ansvar för 10 städer är för att han var trofast i det smått. ናብ 10 ከተማ ድሾሞ ኣብ ሓንቲ ከተማ እሙን ስለ ዝኾነ እዩ Varför han kunde få ansvaret för 10 städer är för att han var trofast och trogen i en stad. ንዳዊት እግዚአብሔር ኣምላኽ ስኦይል ይኮነና ልዒሉ ናይ 12 ነገድ ንጉስ ገይሩ Gud gjorde inte kung David av en slump en herre eller kung över 12 städer utan att መጀመርታ ኣብ ኣባጊዕ ይፈቲኑ först prövade han honom med fåren. ዳዊት ነተናብኡ ዝሃቦ ሒደት ኣባጊዕ እሙን እዩ David var en väldigt trofast över de får som han hade fått från sin far. ዳዊት ነብኡ ኣፍተን ኣባጊዕ እንተ ድዕምጾ ነይሩ ኣይመሕለፎን ነይሩ ኣምላኽ Om David inte var trofast när det gäller sin fars får så hade inte Gud heller låtit honom ta ansvaret för landet. ዳዊት ጌና ኣፍተን ኣባጊዕ ኢና ኣምላኽ ከም ልቡ ኮይኑሉ Det var redan vid de fåren som David var så som Gud ville ha honom i sitt hjärta. ድሕሪኡ ናብ ሓደ ነገድ ይምጽዎ Men därefter tog han honom till en stad. ድሕሪ ሓደ ነገድ ድማ ናብ ኩላ 10 ነገድ ሓሊፉ Och sen från en stad så gick han vidare till 12 städer. ሪኹም ስለዚ እግዚአብሔር ኣምላኽ ብኸምኡ ዓይነት መንገዲ ይድሕልፈና Så det är på det sättet Gud fader låter oss gå igenom saker. ስለዚ ሎሚ ዘለኹም መቃሊልኩም ተሪኹም ወዲኹም ኣለኹም Så om ni ser ner på det ni har just nu så betyder det att ni stänger för er själva. ሕጂ እሙናት ኩኑ ኣይተዓምፁ Så var trofasta, var inte ohederliga. መታ ንጽባሕ ክትሳኩም För att ni ska gå vidare till nästa steg imorgon. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.